Från Fredriksdalsteatern i Helsingborg. Två man och en änka. 13 dagen 20:30 i tvåan. Och redan ikväll. Hej älskling. Förvecklingskomedi med Sven Bertil Taube, Mona Malm, Lia Boysen och Jakob Eklund. Halva nöjet med att ha en affär är att hålla det hemligt. Han verkar ju faktiskt vara lite rubbad. Toffelhjältar ikväll klockan 21 i tvåan. Välkomna till Snacka om nyheter. Programmet som är ett satiriskt läckande gummistövlar tänker kliva omkring i det gångna årets nyhetsträsk. Eftersom det här programmet helt och hållet består av fullkomligt hänsynslöst hopklippta höjdpunkter ur alla årets program så stämmer faktiskt poängberäkningen för en gångs skull. Och vi börjar vår vandring ner från närminnets återvändsgata med att berätta att Boris Jeltsins märkliga uttalanden under statsbesöket har fått sin förklaring sedan man på slottet hittat hans borttappade hörapparat. Debatten om Säpos register tog ny fart sedan det avslöjats att en hel grupp hemliga poliser förgäves försökt åsiktsregistrera Olof Johansson. När Margareta Winberg i veckan besökte Östersund fick hon ett sedvanligt varmt mottagande. Hon just dig, här kommer en gammal bekant i er. Oh, det är bara snurra för mig, säger han. Ja. Ja, jag tror att man har hjälm på sig. Ja, men tror ni han kan sitta kvar? Det tror jag säkert. Det tror jag. Ja, det är omöjligt att få bort honom. Mot dumheten så kämpar själva gudarna förgäves. Mot Tage G-punkt lämnar de walkover. Ett försök att komma undan all uppmärksamhet misslyckades eftersom klistret på lösskägget var för gammalt. Leif och Stefan, väcker de här bilderna några glada minnen? Ja, det är en kongress, förmodligen en rörelsekongress av något slag som fattat beslut. Ja, men de ändrar sig hela tiden. Ja, de har bestämt att alla ska ha svarta byxor, ser ut som. Jaha, det är nog prostitutionsutredningen som... Nej, de har bestämt att alla, nu ska alla ministrar vara nyktra i fortsättning. Det är alltså. Och de som inte är nyktra får ta ett annat jobb, tydligen. Det här var väl den ständigt lika moraliskt högtstående sossekongressen som bestämde sig för att förbjuda prostitution. Ja, Laila Freivalsk ska väl hjälpa till med det där, vad jag förstår. Det var väl därför hon provade formen där med en liten blåsa. Det är ju mot hennes vilja lite grann, har jag en känsla av. Vilket? Att de hjälper... Men Leif, det jag funderar på det är, vart ska du skicka fakturan? Och hur många ska du skicka? Självklart skickar jag tre. Sigvard skickar ju bara två, jag skickar tre. Ja. I ett försök att höja tittarsiffrorna har TV3-programmet Mänskligt börjat ställa hårdare krav på vilka som får medverka i programmet. Stefan och Peter, är det här någonting som ni har hört talas om? Nu ska vi se, det här är det Manhattan här. Titta där, åh, en flygplansspekulant. Han går till, nu hälsar han på ägaren och säger 1 miljon. Familjerabatt fick han också. Visst är det det. Det är alltså Göran Perssons resa till New York som då skedde med ett chartrat lyxplan. Vilket då kostar staten 1,1 miljon. Och så kommer då avgiften för övervikten till, såklart. Fast det är klart, det gav ju 650 000 poäng i eurobonus. I ett tappert försök att hålla nere reskostnaderna så ordnade emellertid Göran Persson själv transporten från Arlanda. Ja! Jaha, det är väl i Dr. Jekyll och Mr. Hydes laboratorium där. Eller på Systembolaget. Jag kan inte... Där är ett par klonade barn. Eller ett par... Och där är det där berömda klonade fåret. Det är barnens pappa. Nej. Ja, det är det. Ja. Det är möjligt. Ja.
Det här är antagligen... Family four. Jag tror det, ja. Och där är samma tvillingar sen de har druckit den där groggen. Alltså, ser de ut så, ja. Ja, men så är det inte. Det här fåret heter Dolly, va? Och gubbarna, de tänkte på Dolly Parton. Tror du det? Ja. Tar de av sig kepsarna och lutar sig framåt så kommer de bli väldigt lika henne. Ja. Eller valda ledare. Ja. Vad tycker du om det här med kloning? Är det skrämmande? Nej, det blir kul tror jag. Fadersrollen här, man blir någon slags karbonpapper. Ja. Ja. Nej, men det blir istället för kopulering blir det kopiering. Vill du kopiera med mig ikväll? Ja, ja. Ja, nu måste man skaffa dubbelsäng i alla fall. Om ja. Om allt. Men det är ju det man inte behöver. Man skaffar en enkelsäng och sen klonar man. Ja, man undrar ju vad det ska vara för vits med att klona fram ett lamm. Alla lamm ser ju redan mer eller mindre likadana ut. Men bedriften har i alla fall gett stor publicitet åt Ian Wilmot och hans forskarlag. Detta att man kan få fram identiska kopior även om människor är ju en svår etisk nöt att knäcka. Teoretiskt sett så kan man till exempel garantera att i all framtid ständigt kommer att finnas tre stycken Göran Persson. Då har ni inte hört på vad jag har sagt. Då har ni inte hört på vad jag har sagt. Då har ni inte hört på vad jag har sagt. EUs oförmåga att lösa problemet med plågsamma djurtransporter har gjort att många djur nu har tagit saken i egna händer. Kopass kan ersätta flygjobb. Ja, det där nästa. Det är i Amsterdam så ska man försöka omskola prostituerade till mjölkerskor. Va? Men vad är det flygningar gör? Det är ett pilotprojekt. Jag taxar ut. Här är han om Söderhamn. De ska ha någon sån här ko... Korna ska börja pass. En koflottil istället för flygflottil. Jag måste säga, jag reagerade när jag ser ett ord som kopass. Då tror jag var något fel, för jag tänkte på stavningsprogrammet i Word. Så blir det ju kompass. Och jag måste bara säga, häromdagen så skrev jag marknadsföring utan F. Och då fick jag som förslag marijuanarökning. Det tycker jag var hylla trevligt. Ja, jo. Varje EU-land ska förmodligen sätta upp ett centralt dataregister med uppgifter om en kos ägare, försäljning och slakt. Ja, nu är det väl inte så många ägare som slaktas, men i alla fall. Denna kornas passbyrå tänker regeringen då lägga i Söderhamn, som ju då nyss blir av med sin flygflottilj. Den ska ge 70 nya jobb, en som sköter papporna och 69 som försöker få in kon i fotoautomaten. Vad är det egentligen hon talar om? Ja, många gånger, men inte just nu. Hon har fått frågan, har du förstått frågan? Vad är det han talar om? Nej, det har jag aldrig tyckt. Det är någon som frågar, det anses att Göran Persson är sexy. Det tror jag inte. Nej, det var ju... Vad tror du inte att det är det han säger eller att Göran Persson är sexy? Nej, att någon anser det. Att någon... Nej, det är klart att han kan vara sexy. Det beror väl på vem som... Tycker du? Nej, men det var ju... Jag beundrar ditt mod här att liksom... Det beror på vad man ska ha honom till. Det visste jag inte om. Det var nyhet för mig. Ja. Vet du om att det är polisväsen på Finansdepartementet idag? Ja, jag tror att hon har sagt till honom att man får inte vara utan byxor i TV. Jag har faktiskt gjort det. Ja. Jag tror de frågar, har du spekulationsköpt ved? Ja. Ja, men det är... I bakgrunden så hänger det något på... Ja, det är ett tvätt där. Har du fixat den vittvätten själv? Nej, det är de gamla flaggorna från Bondeförbundet och socialisterna som hänger på tåg nu inför första maj. Så, ja, det är de man ser i bakgrunden. Det är en brun flagga där, så jag är inte säker på det. Ja, det kan ju vara någon annan rörelse. Som kan man... Det finns ju gamla Bondeförbundet också. Ja. Nej, jag får väl sluta med det. Hon har fått frågan, kan du förklara varför du springer runt i folks trädgård iklädd regnställ och rycker upp morötter? Vad hon talar om här, det är faktiskt det faktum att hon sjunger meddelandet på sin telefonsvarare. Det låter så här. Detta är tyvärr inte Annika, men
Jag ringer på fredag eller så fort jag hinner. Om du bara lämnar ditt telefonnummer nu. Hej, hej! Den gångna veckan har Saddam Hussein anställt ett antal ungdomar för att kontrollera effektiviteten hos hans deodorant. Frankrike och Ryssland är dock lite reserverade mot tanken på en militär attack eftersom de fortfarande inte har fått betalt för alla de vapen de har levererat i Irak. Blir det en invasion så kommer USA att skicka minst 20 000 man och Frankrike kommer att skicka en betalningspåminnelse. Stefan och Alexandra, vad handlar det här om? Ja, det där är väl alla som inte vill bli partiledare i Folkpartiet, va? Där är en som kan tänka sig att ställa upp. Oj, nej, det här det där är... är Tage G. Pettersson på besök i Arboga. Trots att presidenten Sali Berisha lovade att betala tillbaka pengarna till alla de som hade förlorat på pyramidspelet så lugnade detta inte den uppretade folkmassan. Presidenten han fick söka skydd i en bingohall där han var två nummer från full bricka vilket gjorde att han var tvungen att skjuta upp återbetalningarna ytterligare ett par dagar. Nu på onsdag så ska man börja betala igen. De som först får pengar ska sen skicka dem vidare till de tre som står över på listan. En massa duvor och de blir rädda för någonting hemskt som kommer någonstans. Ja! Kung Plommon! Kung Plommon vill vara där Blair är och därför har, för att rädda sossarna hemma, han tar han hem en kopia. Han ställer in på Rosenbad. Och så han själv kan försvinna med brudarna på Aftonbladet. Och spela in filmen utan rosor i Bommersvik. Statsbesöket förra veckan så lyckades Kinas president Jiang Zemin lura i Boris Yeltsin att han som present hade fått en osynlig chihuahua-valp. Ja, det är Yeltsin som kommer till Sverige och han har väl tydligen hört att det inte är så populärt med politiker som flyger här så han tar häst och vagn. Nu tror han är hemma igen och ska hålla tal någon minister har dött. Nej, han, då håller han ett annat tal istället. Det går inte bättre det för alla bara garvar. Ja, handelsavtal hör ju till sånt här och Anders Sundström har just sålt sin våning i Piteå svart till en ryss. Statsbesöket är över och nu väntar deltagarna på poängdomarnas utslag. Hon säger så här, det här är lite komplicerat men skulle du kunna säga till Yeltsin att tolken har somnat? Under statsbesöket i Stockholm hade Boris Yeltsin tagit med sig egna livvakter som på ett diskret sätt smält in i gatubilden. Ja, jag tror att Bild säger så här. Jag har beslutat mig för att gå tillbaka till min fru. Ja, hej älskling. Kan du titta i min almanacka vilket debattprogram jag ska vara med i? Eller också säger att kan jag få en taxi till Rosenbad? Ja, men jag tror han ringer till någon kompis och säger så här, fan, jag tyckte hon sa att hon var en brunett. Hörru, Ines, ska du hänga med på fest? Vi ska ha rocka gille. Visst är det roligt att köra i mörker? Jag tror någon säger så här, det här kommer aldrig att gå om alla ska byta i Hallsberg. Men också någon som säger, jag tycker den gamla manuella bokningen fungerade mycket bättre. Annika, vem vill du operera bort av de här? Christer Pettersson, Pinocchio, Mats Wilander och Billy Butt. Inte vad jag vill operera bort på dem, utan vem? Ja, du kan fantisera fritt ett tag. Vi har högt i tag på det här programmet. Det måste vara Pinocchio som ska bort för att det är bara på honom man ser när han ljuger. Och Billy Butt vet man ju inte riktigt heller om man pratar sanning alla gånger. Så, men det syns inte på dem, men på Pinocchio syns det. Mm. Ja, där växer det, det syns säkert på Billy Butt i vissa situationer också. Men... Ja.
Stefan, i motsats till Olof Johansson så måste du fatta ett snabbt beslut. Vem ska bort av de här? Prins Charles, Kent Finell, Ines Usman och Pierre Schori. Ja, vad ska man dra till med? De är ute och... ut och reser. Han, prins Charles, är uppenbarligen ute och reser någonstans där, för där, så där ser han inte ut hemma, det vågar han inte. Ines Husman är ju verkligen ute och reser. Hon har till och med gjort en egen tunnel åt sig som hon kan åka i. Alla har blivit avlyssnade, utom Ines Husman. Henne vill ju inte ens en gång Telia lyssna på. Prins Charles, han ser ju själv ut som en vandrande avlyssningsanläggning, men han blev i alla fall avlyssnad när han talade i mobiltelefon med sin älskarinna Camilla Parker Bowles. Där sa han att jag skulle vilja vara din tampong. Det är lite svårt att förstå Camillas förtjusning eftersom det där uttalandet rimligen måste betyda att han bara tänkte titta in en gång i månaden. Det har visat sig att den hårt kritiserade åldringsvården i många år har haft tillgång till så kallade industrirobotar. Problemet är att flera av robotarna nu är så gamla att de själva behöver rollator. Soffpotatis är bättre i sängen. Män som idrottar är sämre älskare än de som hellre sitter i soffan och tittar på tv. Grattis! De som är ute och springer påstås alltså ha ett sämre sexliv. Ja, det beror väl på vad det är de är ute och springer efter egentligen. Men att hjältarna från tv-soffan klarar sig bättre kan bero på att de, när de har försökt ställa in antennen, vant sig vid instruktioner som vrid lite högre. Inte så högt. Tillbaks igen. Där är jag! Stanna! Stanna där! Jag tror det är så här att polisen har ju satsat nu mycket på barn och ungdom. Det gör ju också skolministern. Och på sitt sätt även Michael Jackson. Så det är Thatcher som ska bort. Va? Ja, det är någonting som alla barn tycker om. Alla barn tycker om att åka polisbil. Men det går över med åren, eller hur? Ja. Ja. Det är viktigt att man inte kör för fort i närheten av barn också. Det ska man inte göra. Nej, det ska man inte göra. Nej, det har man inte göra. Då har det något med cirkus att göra. Nej, det har med leksaker att göra. Alla finns som leksaker utom Ylva Johan. Är den korrekta lösningen? Ja, det är det. Vi går efter då. Alla förekom som leksaker utom Ylva Johansson. En polisbil har ju alltid varit en populär leksak. De senaste modellerna är oerhört avancerade. De kan tuta, blinka, köra för fort och ta upp glada damer i baksätet. Och Margaret Thatcher, hon finns faktiskt som sån här hundleksak. När jycken biter i den så piper den till sådär. En svensk firma har faktiskt tagit fram en liknande modell av Göran Persson, men då protesterade djurskyddsföreningen så kraftigt att man drog in den. Nu försöker tillverkaren att göra om prototypen till en vanlig boll genom att helt enkelt ta bort glasögonen. Polisen i Trelleborg skuggar sedan i morse en långtradare som man misstänker för att försöka smuggla in en större mängd helium. Alexandra, här kommer dina två dubbelpar. Det är Stig Malm, Gustav den femte, Khaled Abbasi och Margareta Winberg. Mm. Vem är Khaled Abbasi? Khaled Abbasi är en taxichaufför från Göteborg. Ser inte det? Vi vet ju alla om Stig Malms lilla missöde med hans chaufför där. När han satt i bilen och sa någonting. Jag kan inte säga vad han sa. Nej, vi vet vad du menar. Ni förstår alla vad jag menar. Det kan inte Stig heller. Ta till höger här, sa han. Ja. Winberg. Ja, jag tror inte hon har någon chaufför. Jag tror inte hon har en bil ens igång. Jag vet inte. Men jag tror att det var hon som passerade när Stig Malm sa något. Kan det stämma sig? Det var ju inte Stig som sa något. Nej, det var min chaufför. Alla har haft problem med sina chaufförer utom då Khaled Abbasi. Stig hade ju då lite problem med sin chaufför och det som han då påstås ha sagt. Vi ska inte gå in på ordalydelsen i det här familjeprogrammet. Jag kan väl bara säga att det handlade om ett underlivsorienterat gruppsimmande, så tror jag alla vet vad det handlar om. Det tilltagande våldet ombord på lokaltrafikens bussar har gjort att många pendlare numera är extra försiktiga.
Om ett par veckor så kommer regeringen att föreslå att rattfyllerister får fortsätta att köra bil om den förses med ett så kallat alkolås. Vägverket har redan vidtagit vissa åtgärder. Schumacher, han verkar iskall. Han måste ju vara det om man ska kunna köra som man kör. Mm. Det går ju inte annars. Johansson, han sålde kylskåp. Det är ju rätt kallt. Och jag är rätt kylig. Nej. Och Rommel, han har stått i sandhögen i hettan där. Bort med Rommel. Schumacher ska bort eftersom alla de andra har kört Daimler. Rommel, han stod... Ja, jag har kört Daimler. Där ser du, länge lever närminnet. Ingela har sagt att hon har haft vissa problem att nå upp över ratten i familjens Jaguar Daimler. Men det är väl som i politiken, det är inte så noga om man ser vägen bara man får styra. Ett märkligt faktum är att Schumacher faktiskt är passgångare. Detta medför att han inte kan gasa i högersvängar. Arrangörerna av alpina VM i Sestriere har fått hård kritik därför att man använder sig av allt för ålderstigna föråkare. Vem vill du peta bort från den här kvartetten? Bertil Jonsson, Pierre Schori, Påven och Thomas Ravelli. Jag petar bort Bertil Jonsson. Jag gör det. Ja, du får en poäng för modet. Det är fel, men i alla fall. Jag tror att det är så att Pierre Schori, som är biståndsminister, han har 1% målet. Mm. Mm. Och Påven, han har ju målet att förbjuda alla preventivmedel. Mm. Och Ravelli, han har ju målet att vakta. Va? Och vad Bertil Jonsson har för mål vet väl ingen idag. Va? Alla är nämligen gamla fotbollsmålvakter, utom då Pierre Schori. Vilket är synd, för han släpper inte in någonting. Bertil Jonsson, han stod i Hybo men drömde om att få stå i Ljusdal. Han hade tydligen samma problem som målvakt som han har idag. Det finns ingen att spela till på vänsterkanten. Att Påven hade andra framtidsplaner var det många som anade när han en gång i pausen samlade laget kring sig och sa att om du ligger på topp och ni backar hemåt så försöker du bredda till vänster och du till höger. Inför hotet om konkurs så gjorde Svenska friidrottsförbundets kassör idag ett nytt framträdande. Svarta rutor ersätter ord i tv-program. Visst kan man hitta vadå i vadå? Visst kan man hitta hem i Tomelilla. Visst kan man hitta sossar i regeringen. Nej. Om man letar skulle det vara roligt. Visst kan man hitta badmössor i affärer för sådana. Men du vill inte rätt. Nej, det var... Egen AK4 om du går med i vadå? Om du går med i första majtåget. Om du går med... Jag vet inte. Lysande reklam för att gå med i hemvärnet. Mm. Det är vad det är, Björn. Piketstyrka fann vadå under vadå? Piketstyrka fann bordell under jubel. Vakna Persson. Vadå är vadå? Regeringen är här. Vakna Persson, du är vald. Nej, men är det inte vakna Persson... Debatten är slut. Knark eller något där. Men du, vakna Persson, Sundström är lös. Droger är vanligt. Ja, knark är politik. Ja, så var det. Ja, det är mycket nära. Göran Persson, han säger att han känner till det här sambandet sedan länge. Vilket kastar ett förklarande ljus över den här bilden. Perssons vadå, retar vadå? Är det nu det här hämtat ur sjukgymnasten så skulle jag vilja göra en liten nydaning här. Perssons tår spretar. Betänkligt. Ja, Eva, du får en poäng för det var det mest krystade vi har hört hit. Vadå vill inte kallas vadå? Jag vet inte detta svaret. Ja, men tala om det. Vibble vill inte kallas fru. Det är alldeles rätt ju! Ja.
Om jag vore en Wibbles man skulle jag inte vilja kallas man heller. Schyman saknar han vadå i vadå? Bardisk i riksdagen. Schyman saknar pottan i foajén. Stackars människa. Lasse kommer att be om ursäkt till Gudrun Schyman i nästa program. Nu har vi en advokat med oss, men säger vad fan som helst. Ja. Låt inte vadå styra över vadå? Låt inte mobiltelefonen styra över din bil. Jag tänkte på det här nu att när man nu har en telefon där och man ringer där så kan ju luft kan liksom gå hela luftkudden. Mm. Så. Ja, så. Jo, det kan jag. Det är i och för sig trevligt för det är lite psykologiskt för en dam har ju både nalle och kudde samtidigt. Kyrkan vill locka vadå med vadå? Ma Oftedal med voodoo. Andas genom näsan, annars rapar jag. Det ser ju faktiskt ut som Ulrika Messing, men det behöver inte vara hon. Ja, det hoppas jag verkligen inte det, för jag hade tänkt föreslå 300 spänn då. Hon säger till Olof att det var du som skulle skicka inbjudningskort. Jo, nu när jag äntligen har hittat min bordsplacering. Hjärten kommer schampo i näsan. Svenska kyrkans fria synod har efter mötet i Linköping gått med på en kompromiss och kan tänka sig acceptera kvinnliga präster under vissa villkor. Vid Nobelmiddagen reagerade hans majestät konungen kraftigt på att vissa servitriser valt att arbeta topless. Karl Lagerfelds senaste kollektion innehåller flera plagg specialdesignade för kvinnor som har svårt för att sluta röka. Göran Persson kommer att sänka sina flygkostnader avsevärt sedan han fått anställning på Cirkus Scott som Goran, den mänskliga kanonkulan. God kväll och gott nytt år. Här har jag min...